Ja, det ska börja se tid. Men skorstenen har jag. Ja, den har vi tagit. Den hoppas det går bra. Den är så lite tung. Man får liksom lyfta på kniven hela tiden. Så att man trycker. Man, inte skär liksom, utan sådär. Bara trycker ner. Vad blev det? Ja, en gran. Fin. Jag gör ett fönster. Nej, men nej, vänta. Men det är den där blev bra. Har du bakat pepparkakor? Du har mjöl i huvudet. I ansiktet. Nej men herregud, nu får du gå och bada eller duscha. Hopp in i duschen. Jag vill också bada. Alltså, nej, det är precis som att vi badar tillsammans. Ja! Det var ju första gången. Det är det allra första gången? Jag tror det. Det var inte så tokigt, va? Nej, kanske man kan äta. Han har ätit ett sån här välling här. Och så satt vi nere, jag tog mig ner då i dumt, jag ont i knät. till Kalle. För vi tittade vad pappa gjorde. Och så plötsligt märker jag att han sitter i knät på mig att ögat har stängt. Så då la jag mig, och då låg han på magen på mig, fortfarande stängt öga. Så han låg, så la han och blev mig, så vi har legat där nere. Han har ju sovit en halvtimme skulle jag tro att han sov. Det är så mysigt. Vad läskigt. Det här är jättegott, förstår du. Det får du lära dig. Mm. Det bjuder du på. Jag tycker inte han är kladdig. Nej, det kan vara värre, det är sant. Du är inte mer kladdig än det. Nej, vad har vi gjort där? Svårt på barn. Det visste inte jag. Får liksom inte plats riktigt. Jag skulle göra covid-test. Just det. Det var äckligt. Eller det var inte bra. Vad litet det blir på små barn liksom. Och så ska vi ha den sista där. Och då har vi sagt Det här ser inte bra ut, Tina. Jag hör axillarlinjen och en här. Och så han är på väg att bli tonåring. Precis i armhålan.